Men då väljer jag att ta ett skolboksexempel hur man ska agera i transition zone. Det är så många gånger jag har berättat hur vi inte ska agera. Så jag vill då hålla fram hur vi ska göra istället. Så jag backar till det här läget. Vi hamnar i ett läge där alla 4 spelare mer eller mindre är i nätposition. Hög risk om vi inte gör rätt saker. Vem ska vi hålla koll på? Mannen i rosa panton ska vi hålla koll på. Och jag låter det gå lite sakta framåt här. I detta läget, här är tillslaget på bollen över nätkant. Inte att rekommendera att hamna där, men ibland blir det ju inte som vi har tänkt. Så vi fortsätter fram. Här, Joakim får spela under nätkantsnivå på den här bollen. Och vad vet vi om den då? Den kommer att gå över nätkant och vi har några som är väldigt sugna på den bollen här framme. Så titta det här movet nu, vad som sker efter detta tillslaget. Slår, backar tillbaka ur transition zone för att börja om. För att inte stå i ett läge där man är sårbar och där man kan bli passerad. Ett slag tillbaka, lobbar och sen är han igenom zonen igen. Jätteviktigt, jättebra. Och om man är i transition zone och slår en bra retur, kan man stå kvar i transition zone eller ska man alltid ut? Så länge motståndarna är under nätkantsnivå så kan du stå kvar. Okay. För de kommer inte kunna passera dig där. Du kan till och med ta något steg in kanske för att bli större och täcka fler vinklar. Så låt säga, jag ska bara hitta läget. Låt säga här att jag hade lagt en liten boll eller en lös boll, få till den där bollen som dimper ner så att denna spelaren, eller kanske ännu bättre den här spelaren, eftersom här är rätt mycket vinkel att jobba på. Man har droppat ner bollen så att den här spelaren får spela under nätkantsnivå. Då finns det ingen anledning att stå eller falla bak, för att de måste ju spela uppåt. Det är kanske till och med så att du ska slå den och följa med bollen in för att stå närmare nät och täcka mer vinklar och bli större. Men i detta fallet så känner jag att den sviker mig lite, den här bollen. Man faller tillbaka ur transition zone. Snyggt. Lösningen i det här fallet hade ju varit att spela i det här djupet på spelaren som väljer att stå kvar fram. Som inte uppfattar att den här bollen är över och jag står farligt till. Ja. För att understryka vikten av att jobba på olika djup efter smashen så tänkte jag ska visa en annan poäng här. Lite bra krig framme vid nät, sen så kommer den här boosten då, det är läge för en smash. Och då ser vi här, nu har båda gett sig in i banan. Vilket gör att båda spelarna täcker ytan framme vid nät, utgår från att smasharen ska smasha hårt. Och det är väl inte heller att rekommendera egentligen, utan då ska ju en ska ha kontroll över ytan som är bak i banan. Låt säga att den här spelaren hade stannat lite längre bak medan då den andra spelaren ger sig in och tar kontroll över ytan som är fram i banan. För när båda hamnar fram i banan på det här sättet som har blivit här, vad är den enklaste vägen ut då? Frågar jag. Kört löst slag. Just en fake smash. Man puttar den i mitten. Precis det som händer här. Så jätteviktigt att ställa om och tänka en bak, en fram. För vad var det som blev fel här egentligen? Från det här läget. Vad är det som har hänt här? Bollen över nätkantshöjd, eller hur? Vilket innebär att denna spelaren kommer kunna spela bollen neråt, ner mot fötterna. Det finns 2 saker att göra egentligen när läget uppstår. För det är den här ytan den här spelaren vill komma åt. Den vill ju ner här. Spela ner mot fötterna. Antingen för att hitta en passering eller för att tvinga denna spelaren till att spela med bollträffen under nätkantshöjd. Och det skulle också kunna vara att den väljer att spela mot den här ytan. För det är den här spelaren som har slått bandejan som blir för hög, som gör att vi är i den här situationen nu. Men det är svårt eftersom bollen är så nära sidväggen, så är det svårt att komma in runt om och hitta vinkel så att man kan spela på ett bra sätt in i banan. Ja. Så låt oss förutsätta att den enkla vägen ut för den här spelaren är att spela rakt till att börja med. Och det värsta som kan hända i detta läget, det är just att man lyckas slå bollen neråt på fötterna här. Och då har vi ju 2 saker att göra. För att så länge vi står mer eller mindre i transition zone, så damage control, det är ju att flytta in för att minimera den här ytan som är mellan spelaren och nät.
Det hade ju varit rätt sak att göra i det här läget för att en backhand här uppe är jättesvårt att spela hårt. Och det är ju det här med parspel. Man kan ju alltid hävda att den där bandejan blev för hög och studsa ut för högt. Men som partner så kan du ju också göra saker för att stänga av eller ta bort alternativ för motspelaren via din positionering. Ja. Så hamnar vi i den här berömda zonen igen då, som är så förrädisk. Vår kära transition zone. Här, partnern till den här spelaren här berättar vad som händer på andra sidan nät och ger information. Så långt allting bra, allting väl. Om vi då rullar på, då kommer ju de här spelarna fram och vi spelar volley. Och tar mycket riktigt den här bandejan på volley. Och jag tycker det är bra gjort av den här spelaren att ta sig fram eftersom dels är lobben mot mitten bak, vilket gör att det är lite vinkel att spela på. Så det är förhållandevis enkelt att täcka den här spelbara ytan på volley genom att hamna i den positionen som den här spelaren har intagit. Så det är jättestarkt. När de här spelarna har kommit fram, tagit en bandeja på volley, oavsett vem som gör det, accepterat och tappat nät för stunden och stanna kvar bak och jobba utanför den här transition som för annars blir det extremt svårt att hitta rätt med slagen. Och om vi rullar den här bollen från här och framåt så är det ju precis en boll som kommer ner på fötterna och i detta läget kan ju inte släppa den för att då kommer den där vinnaren precis som den gör här nu. Så från det här läget egentligen bara backa tillbaka, eventuellt kalla tillbaka ens partner. Att det här blev fel, men vi kan reparera det tillsammans istället för att ge sig in och på riktigt sälja sig genom att hamna här på mellis då. Det är ju därför motståndarna lyckas hitta en vinnare här genom egentligen bara att spela i rätt tempo och i rätt djup förbi. Det som händer här nu då. Det är för enkelt, för enkla misstag. Och rätt ner i nät och rakt ut på returen. Men det ingår. Även på denna nivån? På denna nivån. Det är oftast faktiskt just det som är skillnaden på om du ska från B-klass upp till A-klass. Att du tar bort en del enkla misstag och helt enkelt blir en snålare spelare. Ja, de här spelarna kan ju de här reglerna och så vidare. Men det är bara svårt att applicera det under så här hög hastighet. Hög hastighet och sen också fel val kanske. Man försöker hitta en svårare väg ut som vi såg där. Men det kan också vara på en del håll, alltså fysiken som gör att man egentligen kan spela ett jobb eller spela ett spel som kräver liksom mycket tempo i kroppen och mycket rörelse. Och att inte spelet är anpassat efter det. Sen är det ju svårt att få, alltså vara läktarproffs är ju jättelätt. Ja, det är det. Så det är ju svårt att få alltihop att hänga ihop. Den är ju inte hans, den bollen, överhuvudtaget. Och då är det ju en regel jag gillar. Den rake. Spelaren har ansvar för den här. Sen har vi en yta i mitten och vi har en yta med vinkel som då är den här spelarens. Den här är matchen i diagonalen och då är den ju mellan de här två spelarna. Så i princip det som slås ifrån den här spelaren så länge det går över mitten eller ut mot tredje ytan så är det backhandspelare mot backhandspelare. Så långt allt klart och tydligt. Sen finns det en regel man kan lägga till och det är ju om den här spelaren går in och så kallat tar eller snor en boll ifrån sin partner så kan den göra det men bara när den kan avgöra poängen. Så att du bryter ett mönster för att då ska det ju vara värt det liksom, för att det här skapar väldigt mycket osäkerhet i ett par när man går in och tar varandras bollar men då går du in så ska du liksom göra det för att du har läst bollen och för att du kan ta över initiativet. Och antagligen i det här fallet om vi rullar den, det blir svårt i det läget att avgöra eller styra bollen. Men har man kunnat slå
en volley med kontroll och med kraft och med precision och gått över och spelat den kanske till och med runt den här spelaren eller robust och bestämt mot fötterna på den här spelaren, då går ju den här spelaren efter sin träff, så går den ju dessutom in och tar över mitten och kontroll över mitten när den byter. Ja. Där. Så om man ska lägga sig i, om man ska ta en partners boll, så ska du verkligen ta initiativet och ta ansvar för resten av poängen också. Helst avgöra. Ja. Då kan du gå in och bryta mönstret eller ta partners boll.